Oskar Elofsson, 22 år gammal från Malmö. Åker puckelpist för svenska landslaget. Ja, men den har väl ändå överlag har den väl ändå varit bra. Jag känner själv att det har varit ganska tufft. Jag inledde säsongen med en hjärnskakning. Fick inte så mycket försäsongsträning i mig. Hade ganska tufft att komma tillbaka in i tävlandet och hitta liksom, och våga ta de här stegen som man måste ta in i tävlingssäsongen. Men fick med mig ganska bra toppar, en fjärde och en sjätte plats, åtta på VM. Sådär. Men det har varit mycket upp och ner. Dalarna har varit ganska låga och det kan vara lite tufft att hantera ibland. Ja, men det är nog fjärde platsen i Idre. Otroligt kul att få göra den på hemmaplan. Det var ju, jag var väldigt nöjd med min åkning och min hoppning och jag tyckte det var mycket som föll på plats där. Så det får jag nog säga den. Ja, frågan man har alltså är det blir mycket fokus på hopp här framöver. Jag tycker åkningen har tagit stora kliv i nu under säsongen och nu blir det få upp svårighetsgraden på hoppen och hitta säkerhet i dem. Ja, det får jag väl nog säga är OS-drömmen. Det känns som det är det man tränar för varje dag. Vi försöker maxa och bli så absolut bra vi kan för att prestera på OS. Det är liksom mycket utgår ifrån de här 4-årscyklerna. Så det är absolut att få uppleva ett OS och försöka göra det så bra som möjligt där. Det är ju ett snabbt åk. Jag gillar fart. Så kör man väl en back double full på överhoppet. Kommer in, åker snyggt och fartfyllt. Och så kork 14 här nere, får man väl ändå säga. Det är det man vill ha. Jag är inte så snäll. Det snällaste jag har gjort, det var nog att bjuda Ludde på semifinalen igår på SM. Jag gav bort den.